Då hälsar vi välkomna igen till Mr. Swede, Thomas och min, Åkan, våran blogg, våran konvojblogg som vi kör på American Truck Simulator. Välkommen Thomas. Tackar. Fan, jag trodde du hade somnat. Roligt att vara här. Ja, alltid lika roligt att ha dig här. Vi är i Fox River där vi dit vi anlände i förra vloggen. Så vi är alltså uppe på Alaska-kartan nu då. Och röttmästaren Thomas har han har lagt ut dagens resa. Vill du berätta vart vi kör ifrån och till? Ja, vi åker ju i Tomme från det här där vi lämnade av senast då. Till en liten en fin grusväg ännu längre in i skogen. Ja. Som är sågverk och sen blir det av till Fairbanks. Fairbanks, ja. Mm, får vi hoppas i alla fall. Ja, om vi kommer dit. Ja. Ja. Så vi ska som sagt, som du säger, vi ska köra i Tomme upp dit och hämta våra släp. Och därifrån ska vi då ta oss upp norrut. Och Fairbanks är väl, jag tror att det blir så att vi kommer, om vi tar oss till Fairbanks idag så blir det väl nästan Prudhoe Bay, alltså det sista etappen. Ja, nästa känns gång. Som det ska bli två körningar upp dit. Mm. Och sen är det dags att vända där uppe och fara ner igen. Ja, ja. Precis. Ja, nej, men det är bra. Så att det är väl ungefär det som är att säga. Vi har inte några direkt nya moddar. Vi har lite uppdaterade moddar på det vi kör. Ja. Karta, Montana och Great America. Och lite Jazzycat-moddar som vi har uppdaterat. Men länkar finns i beskrivningen så det är bara att ladda ner. Och i övrigt är det väl bara att köra på, Thomas. Det gör vi då. Ja, dra på. Så där, då är han iväg. Ska vi hoppas att vi inte kör av vägen det första vi gör här. Nu var vi nära där. Vad gör du? Det blir som sagt var så att vi kör Tomme upp till nästa ställe då. Det var ingen större idé att fixa en resa dit upp där. Det var lite väl kort. Ja. Och eftersom vi kör Tomme så ska det gå lite fortare också. Herregud, det går mycket fortare kan jag säga när vi kör dit. Ja. Så. Han växlar lite dumt när man kör i Tomme. Ja. Ja, och Thomas han kör ju sin vana trogen. Det är bilbytartider. Ja, nu har jag gått tillbaka. Det är ingen ny bil. Men... Nej. Du måste ha någon som följer efter dig så att du kan liksom hela tiden byta bil. Ja. Var du än är. Du har någon sån här crew som följer med dig. Så. Åh jäklar. Här var det folk, ja. Han står med dörren öppen där, det var inte så bra. Nej. Och sen är det så, när det går liksom kraftigt upp och så svänger det, då ser man ju inte vägen heller, för man har ju... Nej, var den sitter i nu. Nej, man har ju en stor instrumentpanel som är i vägen. Bara köra på morfo. Oj, där körde vi på någonting. Jag har 7% skada på min bil. Redan? Ja, inte bara på detta. Men jag har ju inte varit på, jag har inte varit på verkstad sedan förra gången. Nej. Jaha, här kom det en lastbil och skulle emellan där och mig där. Och som ni ser så har jag ingen... På min så har jag ingen rödmarkerad rutt utan jag följer efter Thomas för jag vet att det ska finnas last till mig där uppe också. Och titta, asfalt också, det var inte dåligt. Ja, tak i alla fall. Ja. Men vi är
ska svänga här. Det skulle inte han som tur var. Ja, då har jag dig i sikte. Och som sagt, det här är om möjligt ännu mindre väg än vad det var förut. Spännande. Oh! Vad hände där? Jag vet inte. Nähä. För jag ser, jag har en sån här överblicksbild och jag ser ingenting. Alltså det såg ut som du bara höll på att svänga där. Ja, nej, det tog stopp. Det kanske var en liten, jag tror det först var en osynlig vägg, men det var nog konstigt. Ja, för jag hade inga problem, men jag höll lite mer till vänster än vad du gjorde där. Så. Men lite skador ifrån det. Så du fick det, ja. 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 Ja, ja. Vi får uppsöka en verkstad sen. Igen. Ja, visst. Ja, här går det jävla uppför. Ja, så länge plåtskad. Ja, ja, här går det uppför. Oj, jävlar. Men jag måste säga det, jag är ju helt såld på den här islandskartan på Eurotruck alltså. Ja, det var länge som jag kör. Ja, fantastiskt roligt. Och så just det här, den här inbyggda halkfunktionen, snö och halka där. Ja. Ja. Nej, jag är helt såld på den. Men nu har... Jag får säga om att jag inte vet hur det är på den här när vi kommer upp i ovanför Fairbanks. Nej, och med tanke på att det är ProMods som har gjort dem så skulle du... Nej, det är inte ProMods som har gjort den här. Nej, det är Kanada de har gjort. Just det. Det är Kanada de har gjort. Mm. Ja, just det. Nej, för det har de gjort jäkligt bra på den korten. Ja. Och som ni ser här då, vänner, så är det inte den största vägen han har hittat ut till oss här. Och jag vet inte, jag tror att Thomas är ju lite mer manlig än vad jag är. Jag tror att han har lite större släp än vad jag har också sen när vi väl får tag i dem. Större, längre lastbil också. Ja, precis. Jag är lite nervös faktiskt. Ja, det ska du vara. Och som ni ser så är vi snart vid Fox River då. Hela området heter ju Fox River där vi har varit, men nu kommer vi till Fox River här där det råkar bo en eller två personer. Jag tror att det är så här banjospel här uppe på kvällarna. Säkert. Jag ska spela in en sån här wrong turn här. Nu ser vi skylten för företaget som vi ska till på kartan. Oh. Ja. Ja, nu då? Ja, nej, det bara studsar där i bilen. Och det är så skönt med lite force feedback också så att man får känna det i ratten. Men väg vet du fan. Fast vet du vad? Jag ska säga så här. Jag har ju kört trailerdragare på Norge. Och jag skulle till ett ställe utanför Trondheim. Eller mellan Trondheim och Kristiansund. Körde du på gubben som bytte däck? Ja, här det står en gubbe där. Ja. Berättade jag om det förresten när jag hamnade på den jävla vägen som bara var... Ja, det var som en... Ja, det var som en sån här kostig. Det var nästan som den här vägen. Okej. Okay. Ja, visst. Och jag... För att GPSen liksom ledde ju mig dit. Mm. Och jag tänkte, ja, jag kör. Men så tänkte jag, kom jag in på en väg som blev, det var asfalt så blev det grus och så blev det bara värre och värre. Och jag tänkte, fan jag skulle behöva vända för det känns inte rätt. Mm. Och det gick inte att vända, vet du? Det blev bara värre och värre. Och till slut så var det så att, alltså jag hade ju ingenting på sidorna. Alltså bilen och trailen, den nästan sjönk ner på sidan av vägen. Så smal var vägen. Och jag satt nästan och grät. Oj. Vad hände där? Körde du sönder den bron där nu, Thomas? Det är ingen bro här. Det är ingen bro? Nej. Det är uppe i 4% skador. Okej. Ja, du, då ska jag köra jävligt försiktigt här. Ja, håll lite vänster, tror jag. Ja.
Men det är... Ja. Ja, jag klarar mig utan skador i alla fall, men det dunkar i rätt bra. Nej, och du vet, när jag väl kom fram där så... Oj, här tog det stopp. Jaha, ska vi se här då. Fasen. Ska vi se här. Ja. Ja. Men så till slut så, efter många om och men och lite tårar då, så tog den vägen slut och så helt plötsligt stod jag ute vid en stor jäkla väg. Då var det, ja, och då hade jag kommit fram till dit jag skulle, men du vet, jag var helt säker på att jag hade kört vilse, att jag aldrig skulle komma därifrån. Du, jag ser min trailer där, tror jag. Ser du din? Nej. Och så är vi tillbaka igen. Nu har vi lastat upp då här i Fox River. Vi hade lite strul med lastningen. Men ja, och ni ser ju varför. På bilden här. Det är en som är, det är ett fordon som är ungefär 3 gånger så långt som det andra. Och det är inte jag. Det är han, den manlige då. Så Thomas, jag vet inte hur du ska fixa detta, men vi får hoppas att det är jäkligt följsamt. Ja. Ja. Det återstår att se. Du är ju bakom, du ser ju allt. Ja, jag lär ju se allt elände här. Så att, det om är bara... inte du vill köra först. Nej, jag vill verkligen köra efter. Ja. Ja. Så det är bara att köra, Thomas, när du känner att det är dags. Det gör vi så här, förstår ni, att jag ska försöka att följa med Thomas lite grann här. Så, ska vi se. Ja, det går bra första svängen. Ja, jag väntar det. Jo, men jag ser, det ser jättebra ut här. Du kommer att få ta ut svängarna väldigt mycket, såklart. Där. Så. Och där, den är lite rolig, för den där bron som var här, den första bron där. Din bakdel där, den åkte liksom, jag tror att jag får mer problem än vad du får på den. Ja, din svänger inte ut den. Nej. Fast den gick faktiskt över där i alla fall, så att. Och där är det ju inte ens en bron här, utan det är vatten här. Jag tittar här, min skogslastare som heter, den väger 48 ton. Oj då. Och du ska upp. Men du, här skulle man ju haft lite fart då. Oj, jäklar. Det spinner. Vet du vad? Använd differentialspärren. Ja, jag gjorde det. Ja, du gjorde det. Jag fick göra det också nämligen. Det är nog lika bra att köra med den hela vägen ut här, tror jag. Ja, men första svängarna har gått bra för dig, Thomas. Ja. Det är bara att hålla ut så mycket det bara går. Ja, mina vänner. Är ni med oss på den här resan, så får ni nog se något som får ögonen att trilla ur skallen på er. Oj, oj, oj. Nu kommer den här kurvan som jag pratade om, som blir intressant. Ska vi se här om vi kan titta på den. Jag försöker att zooma ut dig här lite grann, Thomas. Spännande, spännande. Ställer jag mig lite stilla här och så ska vi se. Sen är det väl lite det att du måste ju ha fart också, så du får ju inte, du måste ju gasa lite, klart. Ja. Men alltså, det är ju treaxlat det där jävla släpet du har, så det följer ju med. Men det genar ju, oj, det genar bra där. Har du något driv eller? Ja, jag har svårt att svänga här för det. Ja. All kraft är... Nu är det... Är det stopp? Handbroms. Ja. Full gas.
Oops. Ja, jag ska, du vet vad, jag ska backa lite här känner jag, för du är på väg ner mot mig här nu känns det som. Nu ska vi se här. Nu står jag här nedanför backen och tittar på dig. Jag har handbromsen dragen. Ja, jag får nog släppa efter lite här. Ja, ja, där du är med bakdelen på trailern är ingen fara, för att det är ju en ax, alltså den är ju ledad längst bak och den svänger runt hörnet där nu, så det är ingen fara med den. Men hade du kunnat få fart där någonstans så ska du nog kunna rycka med dig den, det tror jag ju. Jag kommer backa lite till. Oj då. Där har du vinklat den 90 grader snart. Ja, jag ser det. Det ser ut som du glider av åt höger sida, åt vänster sida också. Ja du, den där grävskopan eller vad det är, den vill inte jag köpa av dig, det kan jag säga. Nej. Ja, mina vänner, så här går det när... när man missbedömer längden och bredden på vägen. Mm. Men det är skönt. Ja, nu får jag lite tag i det här. Ja. Nej. Fast å andra sidan, om jag backar bak lite till här nu, så har du faktiskt, borde du kunna få lite... Jag ska se då, kom igen då. Jag tror att det är en liten... Det är lite uppför här så jag tappar greppet. Men vad händer om jag puttar på dig då? Jag vet inte om det gör någon skillnad. Nej, inte jag heller. Nu ska vi se här. Nu du! Nu försvinner du upp för backen. Eller? Ja, kom igen då! Kom igen! Ah, stoppar det där, eller? Ja. Börjar du bli svettig i panna? Ja, nu ska vi se här. Kom igen då! Yes! Kom igen! Jag skulle kunna prova att köra och trycka det med fronten. Jag får ändå liksom... Jag får ju ett försök om man... Ska jag det? Jag ska bara köra fram här. Jag får ju ändå... Säg till när du är klar så ska jag trycka till här. Ja, jag har gasen i botten. Ja, okej. Då kör vi på. Jag körde på sidan där tydligen. Nu fastnade jag istället. Det här var ju spännande. Jaha, vad spännande. Jag kunde inte backa, men om jag la ur backen så kunde jag... Ska vi se. Kom igen då! Fick du lite hjälp där eller? Jag tog mig fram några meter i alla fall. Ja, jag sitter och trycker på här nu. Nej, det är... Oh, nu, nej. Nej. Vänta lite då, ska vi se. Jo då, nu kommer jag med här. Nu så. Nu du. Ja, lätt som rätt. Ja, perfekt. Vi får ju säga så här då, att det här är ju... Det är ju inte helt... Helt enligt regelboken det här, kan vi säga. Och de där gubbarna som står där och tankar eller byter däck, va? Ja. De riskerar verkligen ryggraden här när jag kör förbi nu, det kan jag säga. Ja, förstår du. Ja, för där tror jag nästan att jag körde över bakbenen på honom. Eller benen på honom.
Sen är det som sagt så att min är inte helt lätt att köra upp för heller, för att den genar ju i kurvorna där bak, den svänger ju inte på samma sätt som din. Nej, du har ingen styrbar axel på den. Nej, så precis. Så att, men ja, och det bästa är att jag tror inte att min bil tog så mycket skada på det här heller. Nej. Så att, nu har du försvunnit ifrån mig, Thomas. Nu får du köra. Ja, jag kan ju inte. Du kör för fort. Direkt katta ner. Nej, jag ska försöka komma ikapp där. Jag ser ju det där framme, men. Ja. Ser ut som det är lite blött på vägen också, va? Ja. Ja, men det här var en spännande resa så här långt, det måste jag säga. Måste jag ge dem kartmakarna. Ja, du. Men jag börjar fundera just på tidsmässigt här. Går inte klockan väldigt snabbt, eller? Jag har faktiskt inte tittat på klockan, men den får gå som den vill. Nej, det är 16:30 på eftermiddagen. Va? Har du kört igenom någon tidszon eller? Ja, då kan vi säga så här att då är det ju spelet som strular lite med oss. Ja. Ja, jag ser det här. Hon är ju fan 16:32. Ja. Det kan nej, vi inte ta något ansvar. Nej, ja. Men det glömde vi ju av ju när du skulle ta ditt kort. Jaha! Ska du ju vänta med det, så det blir ju inte något av det. Nej. Okej. Så är det. Nej, vi får se. Vi är så långt norr upp så det kanske inte. Kanske inte blir becksvart då. Mörkt. Vi får se. Nej, och det är klart att går det här så här fort så är vi inte framme förrän man bytte ändå. Nej. Nu rycker det bra i ditt i bakdelen på ditt släp här, men det kan. Ja, det rycker i ratten på mig också. Det kan ju även bero på vägen. Ja, jag får åka långt. Oj, där fick jag lite skador igen här. Så där, ja. Jag sitter här och nästan njuter av dina skador, för jag har så många själv. Skadeglädje kallas det. Ja. Det stod 4%, men på trucken står det bara 2%. Okej. Okay. Ja, vi säger väl 3 då. Ja, och här kommer det att bli svårt för mig, kanske, för jag måste ner nästan i diket för att komma runt här, vet du. Ja. Jag skulle åtminstone haft svängbara axlar på det här. Men det ja, var det ju inte varit. Men det var det ju inte, som sagt. Men nu är snart. Har vi snart gjort den värsta delen på den här vägen, tror jag. Oj. Ja, du säger inte något än. Nej. Ja, det gick bra. Det gick bra. Och jag måste ta full gas här. Men jag har ju faktiskt diffspärren i fortfarande. Så att. Ja, det har jag med. Ja. Och där är jag i katte. Oj. Där satte den sig. Kan du backa loss det där då? Jag ska rulla bakåt lite. Ja, mina vänner. Det ni ser nu, det är två tuntar på kostig. Med alldeles för stora släp. Ja. Ja. Men vi gör så gott vi kan för att ta oss fram här. Och Thomas ska nog vara glad om han slipper betala det där släpet när han kommer fram. Fastnar du igen? Ja, när jag tryckte på gasen då ville han inte svara. Oj. Först. Så. Annars får jag hjälpa dig igen, vet du. Ja, så vi ser. Åh, kom igen nu då. Tryck till. Där då. Nej. Men om du står där och om du gasar där nu då. Ska vi se. Ska jag köra fram och se om jag kan trycka lite på det där. Ska vi se här då. Jag skulle ha en sån här rejäl bullbar fram.
Ja, nu nu pressas den ut i... Får du, ja. Kommer du loss eller? Ja, det rör sig, men nu är snart lastbilen... Asså? Väldigt vriden. Jaha. Du är av på andra sidan vägen nu. Jag har fastnat rejält här. Herregud. Ja. Men kommer du bara upp där nu så är det ingen fara. Se där, ja. Ska jag se här, mina vänner, om vi kan titta på han, Mr. Swede, där borta. Ja, så där, ja. Nu tog du det loss. Bra jobbat, Thomas. Och som ni ser... Hur ja, alldeles för långt. Ja. Som ni ser så klockan går när vi håller på här och tar oss fram. Ja. Och där fastnade jag. Okej. Okay. Jag får inte ta någon hänsyn till dig. Nej, ja, det skiter så här, men jag ska se om jag kan ta mig loss. Oj. Nej, jag har nog kört riktigt fast här också faktiskt. Är jag rädd? Ja, det har jag gjort nu igen. Ja, nu kanske. Jo då. Nej, jag bara... Jag vet inte vad jag håller på med här, men... Jag gled ännu värre än dig där. Ska se. Nu då. Men nu kommer jag kanske inte loss. Men det är inget. Jo, det är inget sånt där, så du kan. Vänta, du kan. Där kommer jag loss. Loss. Gjorde det? Där kommer jag fan loss alltså. Och herre, ja, får vi se hur vi ska få ihop det här sen. Men nu är jag ju loss och nu är klockan mitt i natten. Så att, vi får se här. Ja, det är bara att se om jag kan köra ikapp dig här nu då. Ja, jag trodde att du skulle ha problem. Jag var ju den som fick mest problem här. Oj jävlar, nu studsar det på bra här. Men det får det göra. Jag har fortfarande inga skador, men jag satt ju i diket där. Ja. Ja, får se hur vi ska fixa till det sen. Ja, det jag tror att ditt släp är nog... lägre än vad mitt är. Det är lägre och det är som sagt, det följer inte så bra. Nej. Vi har väl en svår kurva till här nu, men jag ska försöka hålla ut så långt det bara går. Problemet var nämligen där uppe att jag försökte putta dig. Vilket gjorde att jag hamnade ner i på fel sida där jag inte skulle vara. Ja. En sak som jag saknar med sånt här är att man ser inte släpet överhuvudtaget. Nej. Ja, det här var ju spännande. Ja, nu kommer jag inte upp för asfalten än. Nej då, vänta lite. Du backar där nu. Då måste jag backa också. Backa, ja. Du glider bakåt på något sätt. Men jag kan putta dig. Gasar du nu eller? Ja. Ska jag se om jag kan putta lite då? Ska vi se här. Går jag emot dig där. Där. Och så puttar jag. Så gott det går. Ja, gasen i botten nu, Thomas. Ja, men det rör sig lite. Stjärnklart är det på himlen också. Kom igen då. Nej, inte.
lite grann. Ja, det gör du. Det gör du faktiskt. Lyckas styra lite höger vänster alltså. Ja du. Rör det sig fortfarande? Ja, det gör det. Jag märker nämligen inte det när jag sitter och tittar här bak. Eller jag, det är så ytterst lite så att... Min varvräknare går i toppen här, vet du. Ja, men nu börjar röra på sig. Nu. Oj, jävlar, där började skaka rejält i min. Men där är du loss, va? Ja, inte riktigt än. Jag har fortfarande gasen i botten. Ja, ja, men du rörde på dig utan mig nu i alla fall. För jag kopplar, ja. Jag släppte dig där. Ja, vänner, så här kan det bli. När man åker konvoj. Ja. Ja. Det är inte den snyggaste körningen det här, men det får bli så. Nu är vi i alla fall ute på en större väg. Ja. Och då kanske vi kan göra så här också, att vi stoppar där, kopplar av diffspärren där också. Det kommer inte jag att göra. Nej, men frågan är om du ska göra det, för jag tror inte du kanske gör det i fart, va? Nej, men jag vill ta mig upp för den här kullen. Okej. Och inte smash in den här bilen. Det är en chikan här framme som är inte rätt. Ja, och jäkla, ja, jag är i alla fall ute på vägen nu och diffspärren är släppt och det var ingen dålig kurva där. Nej. Nej. Och jag ser inte överhuvudtaget vad släppet är. Nej. Jag kan säga att men den varnar det inte ser, för ser bra ut. Det... Vad sa du? Den varnar inte för att diffen skulle vara i. Nej, och du har ingen sån liten symbol? För jag hade en symbol, jag har en symbol på min instrumentbräda för diffspärren och den har jag släckt nu. Ja, okej. Okay. Jäklar vad det rycker i ditt släkt. Ja. Men det måste vara konvoj som gör det, för så dålig grafik har vi inte annars. Nej. Så det, jag tror att det är... Oj. Du, det var ingen dålig väg det här då. Nej, det är väldigt... Jag tänkte svängigt. Först, kör du av vägen? Men det var ju faktiskt vägen som svängde. Ja. Oj, ja. Nu kom det med diffen. Kom det nu att du hade diffen i eller? Ja, jag kommer fram till en korsning här tror jag. Då stoppar du till och... där. Säg till när du börjar bromsa då. Jag ligger ganska nära dig. Ja, det var tur jag bytte motor igen här till 1000 nästan. Ja, och jag ska nog sätta på en sån här bullbar fram så att jag kan putta omkring på dig. Jaha, nu är vi i Homer, ja, just det. Ja. Men du kan stanna till här, Thomas. Det här är ju ändå ganska bra väg. Nej, nu är det tungt här igen. De är nog lagom roade, de som ligger bakom oss. Ja, nu stannar jag till här då. Ja. Och om ni undrar varför Thomas står still så beror det på att han håller på att koppla ur sin diffspärr här. Som, vi, som har fått jobba rejält på vägen fram. Ja. Jag kan inte se något som slocknar, men oj, får vi se. Men nu ska det bli åka av. Ja, just det, vi har en vänster högerkurva här nere sen, just det. Och vi är nu i Homer, Alaska. Oh. Det är fortfarande nästan, ja, sommarklimat känns det som. Ja.
kör vi på här. Men du vet, klockan är ju redan 8:45 nu, så att vi är nog inte framme förrän man bytte då. Nej, det är nog ljusland. Ja. Men det var väldigt, vad det blir mörkt ändå här. Ja, trots att vi är så långt norrut. Ja. Och nu, ja, men det är fortfarande stjärnklart. Ditt ljus håller på att blinka till lite då. Jag missade med knapparna. Jaha, okej. Okay. Jag stängde av det. Är det din touchskärm som... Lite ovan med den än. Mm. Men den funkar bra, eller? Ja. Mm. Du. Det var bättre att vara på vänsidan. Ja. Anchorage, passerar vi det nu när vi kör upp till Fairbanks, eller? Ja. Ja, ja, det kan jag ju se själv. Men här har vi anchor point. Ja. Och Nikolaevsk. Där uppe har vi Anchorage. Ja, precis. Ja, ni ser ju här, alltså det är, vi ska långt upp idag. Ja. Jävlar. Ursäkta språket. Ja, vi har en bit att åka då, mina vänner. Så att, och frågan är, Thomas, jag måste nog tanka sen vid tillfälle. Ja. Nu har ju du en ny bil, så du behöver inte det. Men... Nej, det har jag inte. Nähä? Jag har mindre än halva tanken kvar. Okej, ja, för det jag har jag också nu. Men det kommer väl något här fram, hoppas jag. Ja då, det gör det. Ja, oh ja. Ja, men det kommer rätt längre fram här efter Nikolaevsk. Där kommer det, först kommer det verkstad, där skulle man ju nästan ha stannat, men det gör vi inte. Sen har vi, ja, vi har två stycken här som vi ska lätt klara av att ta. Ja, gäller att ta sig in dit också kanske. Ja, men vi ser hur det ser ut. Ja. Får jag hoppas att det inte är några så här ryska bensinstationer där du knappt kommer in. För på Rusmap där kan ju bensinstationerna se ut lite hur som helst. Ja. Så, och 55 på där. Ja, just det. Nu kommer verkstaden här på vänstersidan. Sen kommer det bensinstation längre fram på höger, tror jag. Ja, men du. Undrar just, Thomas, om inte det här var den verkstad jag pratade om förra gången som jag hamnade på den. Ja, var det så högt upp? Här har vi ju något, va? Ja. Det är på vänster sida. Nej, det är på höger sida. Ja, det svänger upp precis. Kommer du in där eller? Ja, jag gör ett försök. Ja. Lycka till. Det står ju någon där också. Någon toknisse. Ja, mina vänner, nu är vi i Alaska och Thomas ska tanka sin... Frågan är om du kommer under taket med den där maskinen. Jag får nog faktiskt koppla... Koppla loss trailer? Ja. Ja. Jag vet inte om min är så... Min är inte så jäkla... bra den heller, men jag provar, får vi se. Jag provar. Han står ju jäkligt bra parkerad där, den där nissen. Ja. Jag gör så här. Jag fixar detta så här. Jo, jag kommer under det. Så. Så där, mina vänner, då ska vi se, då ska vi tanka här också då. Ja, det har varit en pers hittills. Vilken jäkla resa. Ja, ja. Här, ni får vara med om det mesta här nu. Snyggt är det inte, men framåt går det. Och där har jag tankat fullt. Så. Det var billigt. Ja, det är annat än SD1 och vad heter de
där du bor. Jag fick ett sms idag att nu är det 20 och 19 tror jag för vanlig bensin. 20 och 19, ja, jag tankade häromdagen för 19 och 47. Ja. Men diesel låg över 23 då, i alla fall här nere. Ja. Så att, ja, roligt är det inte. Nej. Men jag hörde någonting, något sånt där klipp på nätet igår. Jag vet inte om det var ett skojklipp, om någon skämtade, men där sa han, vad heter han? Mikael Damberg eller vad han heter, ministern där. Ja. Att de 1 maj skulle sänka med 50%. Det kan han väl aldrig göra. Det tror jag inte på. Nej, det är väl under 2 timmar på dagen bara då, så att... Ja, mina vänner, det här... Är du klar? Ja, jag är klar. Så att jag hänger på dig när du drar här nu. Ja, du glömde att spola vätska också. Nej, nej. Spola vätska och så ska du köpa en kurv. Ja. Men, man kan inte få allt. Så är det. Vi får leva med full tank istället. Ja. Alltid något. Ja, alltid något. Ut i mörkret igen. Det verkar ju vara våra paroll. Ja. Köra i mörker. Mellan oss också. Han skulle ju prompt emellan där. Mötte vi i alla fall en buss, Thomas. Då vet vi att bussmodden funkar igen. Ja. För att det inte bara är de här små bussarna. Står det någon och krockar du eller? Ja, jag var på fel sida där. Ja. Lade av det. Han såg lite sketare ut. Jaha. Okej. Och Clam Gulch. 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 Clam Gulch. Clam, heter det... Glam, eller? Nej, inte Buslund. Ostron. Vet du, 17. Men det är väl här uppe, vänta nu, är det inte Alaska och där uppe de här som fiskar på Discovery? Är det inte där uppe de håller till också? Ja, det är väl någonstans där kanske. Ja, vad för mig det. Bröderna Hansen. Ja, jag har faktiskt aldrig sett det. Aha, jag tittade på det förr. Jag tyckte det var lite roligt, men det blir ju samma hela tiden. Jo. Däremot så lyssnar jag lyssnar mycket på podd när jag kör bil. Mm. Jag lyssnar på en podd som heter Historiepodden. Som är fantastiskt bra tycker jag. Jag har lyssnat på den i flera år. Och den här veckan, de hade kanske, jag vet inte om Kassilov. Det kommer tätt nu de här små byarna. Det låter nästan lite rysk klingande. Ja, faktiskt. Nej, och de, jag vet inte om de hade valt det med tanke på vad som hände borta i Ukraina nu, för de pratade om när rusen blev ryss. Och de spelade ju in det i början på förra veckan, alltså innan kriget började. Då var det bara oroligt, men ja. De valde väl antagligen för att det var oroligt då. Men det är ganska otroligt egentligen, för att så som de, i den historien som de gräver då, så är ju, alltså Kiev är ju Rysslands egentligen, alltså det är ju moderstaden i Ryssland, det är ju liksom hjärtat i Ryssland, det är Kiev. Och grundat egentligen av folk från Sverige då. Rött. Yep. Ja. Så att mycket svenskt och nordiskt där borta. Ja, okej. Okay. Från början. Men det vågar man inte säga att det är Putin, för då blir han galen. Soldotna. Soldotna.
Ja, men det som du säger, det låter lite ryskt. Krockar han där borta nu på andra sidan? Gjorde de det? Ja, du ser där lastbilen och bussen där. Eller om bara bussen fick stopp, jag vet inte fan. Ja, de står väldigt nära honom. Ja, för helt plötsligt såg det ut som att bussen började blinka när han kom upp bakom den. Ja, just det. Men det skiter vi i, för nu kör vi. Ja. Hoppas jag. Ja, de har smashat in. Oj, oj, oj. Här skulle jag kanske... Oj, det var en bil emellan här. Här kanske jag skulle rusa ut och se om jag kan hjälpa till då. Ja. Ja, här är det också en bil som står och blinkar. Nej, han... Va? Ja, här han längst bak blinkar nog för att... Nej, men det var inte han längst bak, det var näst längst bak. Ja, jävlar vad de håller på här. Kan inte köra bil här uppe? Nej. Det är nog lite ryskt det här stället, tror jag. För de har ju problem med bilkörningen, har jag ju sett. Stora problem. Ja. Det är lite synd om dem också nu när de ska invadera och inte har drivmedel så de kan invadera. Så ja. Nej. Här ser de också ut. Här står de också. Ja, men det var väldigt dans. Tuta på varandra också. Ja. Hjälpa dem att tuta lite då, eller? Ja, herregud. Man har inte roligare än vad man gör sig. Nej. Ja. Och väldans, vilken kväll det här blev. Ja, hur långt har vi kört? Du, 516 miles kvar, så att vi har ja, en bit. Nu kör nu jävla kör de. Ja. Du, ta det lite lugnt där då, Thomas, för att jag kommer att få gult snart där. Där får du, så kör inte nu. Ja. Ja, det är väl det mest händelserika avsnittet hittills. Ja, det får man nog säga. Och vi har knappt börjat. Kört en fjärdedel ens. Nej, precis. Gasa. Ja, då så. Då kör vi på. Får väl, jag vet inte hur vägen är. Du har ju kört här även om det var länge sedan, men jo. Blir vägen rak och lång där uppe sen eller? För det är väldigt mycket kurvor där nere, måste jag säga. Ja, det känns som att, ja, nu vet jag inte vad de städerna heter, men ja, söder om Fairbanks så är det en lång där det inte händer någonting egentligen. Nej. Men det kommer någon som har lite bråttom här, Thomas. Okej. Okay. Ska de förbi där, jag tänker. Nej, han ska in emellan här. Antagligen. Om inte jag blockerar det genom att gasa på lite. Nej, och jag menar, Anchorage är ändå en ganska så stor stad. Så att där borde det finnas motorväg nästan. Det är väl någon sträcka som är i alla fall. Ja, här är ju ändå 60 miles sträcka här, så att... Ja. Men det har inte du tänkt hålla, eller? Kommer du upp i nästan 80 ännu? Ja, jag ser det. Ja, väldigt dans. Blir du svänga igen? Ja. Och här går det... Uff, det går lite för snabbt här, känner jag. Jag kände det idag när jag körde på Island där, att bara för att det står 80 så ska man inte hålla 80. Nu har jag kommit av den snövägen där med halka och snö och kör på grusväg, och jag kan säga att de har gjort den lika hal nästan, så att man glider i kurvorna om man har lite för hög fart. Okej. Här gick det inte alla för fort. Vägar som har kört där. Nu går det trögt här då. Vad väger din last? Du, jag har faktiskt ingen koll på det, för jag har inte den funktionen framme i trucken. Nej, okej.
Men den är inte så lätt den här heller. Den såg inte jättemycket mindre ut än din. Det var ju bara min trailer som såg mycket mindre ut än din. Men där väger den. En del. En del, ja. Ska vi se här. Ja, men nu ser vi ändå Anchorage på... Nu är snart i Anchorage. Bara Cooper Landing där först. Så. Ja. Och så Vasilla där uppe. Ja, var det norr om Vasilla som det börjar bli lite mer rakare. Va? Var det inte det du pratade om att vi skulle eventuellt köra till först, eller? Ja. Men då var det någon som tyckte, nej, vi kör till. Var det jag det? Oj då, kommer jag inte ihåg. Du ska inte lyssna på den killen, kan jag säga. Nej, men nu går det ju bra. Ja, ja. Framförallt är det ju så här att det blir lite längre film att titta på då. Men vi får väl se när YouTube behagar ladda upp den här. För den blir den tar en vecka att ladda upp för dem. Ja. Vi får se hur mycket du redigerar också. Ja, det får ju bli lite grann. Men får ju visa den bistra verkligheten. Ja. Höra mina böner på hjälp där när jag körde fast och så. Ja. Men ja, vi får se. Cooper's Land. Ja, Cooper Landing. Så var det. Forest Café. Nu blir jag lite kaffesugen här plötsligt. Dubbelfiligt där helt plötsligt, eller? För det är någon... Ja, det är det nog. Inte längre, nej. Nej. Nej, det var bara vid den korsningen där. Och till Anchorage är det 98 miles då. Tror du det? Ja. Det är ju ingenting. Jag ser Fairbanks nu när jag zoomar ut den där. Okej. Okay. Ja. Nenana och Fairbanks. Och som ni ser, mina vänner, det är en bit vi ska köra till. Fast vi kan hålla högre än 23 km timme som jag gör nu. Ja, det får vi verkligen hoppas. Annars får jag väl putta på igen. Så här att vi vinner inget pris i miljövänlig körning i alla fall. Nej. Inte påstå. Nej. Ja. Nu ska vi se här då. Ja, Anchorage rakt fram. Men du. Vad? Vad hände där då? Har vi inte tagit bort såna här roadblocks? Jag funderar också på det. Ja. För men det kanske det inte vi har på... Kanske inte. Ja, jag har det på singleplayer. Ja, det är samma här. Ja. Jag har det också på singleplayer, men... Får vi kolla, för så varför vi tar bort det. Jag har inte ens tänkt på det, det var första gången jag såg det. Jag har någonting, något som, ja, ska du ta ett jobb så är det brunnslock istället. Ja, men det har jag med. Ja, okej. Okay. Och sen koner. Eller jag har det inte på single player utan jag har det på Eurotruck. Jaha.
Det, jag faktiskt, jag brukar ju ha det på det här, men jag har inte skaffat, jag har inte installerat det på ATS. Nej. Nej, jag har testat lite hur sån här andra GPS som inte du använder då, men som du kan ha typ där du har ratten. Att den okay. är liten den här ja, rutan. Ja, ja. Men de blir så väldigt små så att nej, ja. Det var inget för mig. För har du tänkt på det som jag har på Eurotrack där? Mm. Där har du det uppe, centrerat uppe. Ja. Det tycker jag är väldigt bra. Jag tycker de är så små bara, men... Ja. Det är en vanlig sak. Ja. Men jag vet ju om jag sitter i soffan. Ja, det är klart du sitter en bit ifrån. Har 2,5 meter. Ja, precis. Och 200 är vägen också. Ja, de har flyttat på sig. Ja. Men jag hade förr hade jag ju någon sån här mod på Eurotrack där det var koner som lyste grönt när man var klar. Jaha. Men jag hittar inte dem. De funkar inte. Jag finns inte. Så att, men nu har jag ju koner som blir gröna, men de är ju liksom, är det mörkt så ser du ju fan inte den gröna färgen i princip. Du ser ju bara att det, för de andra var väldigt bra, för de lyste liksom grönt i mörkret också. Men där såg jag någon ny som tror det var vimplar istället. Jaha. Och de lever eller lös rött i mörkret. Jaha. Det måste jag prova i så fall. Se om du hittar dem då. Jag vet inte om det var för ATS i alla fall. Men ja, men det är... Det finns ATS också. Ja, men nej, men det är skitbra om det finns för ATS. För jag tycker det är tråkigt med de här originalgrejerna. Ja. Faktiskt. Här går det tufft här. Kommer du slita broms här, ser du? Oj. Ja, det gick bra. Ja, det går ner för i alla fall. Ja. Men... ja. Här skulle man nästan sett hur det såg ut i ljuset. Ja. Men vi kanske kan köra... Vi kommer ju köra förbi här när vi ska ner igen sen. Vi får ju hoppas att vi gör det i dagsljus då. Men det ska väl snart börja ljusna här, klockan är 3. Ja, klockan är 3 så att... Det får vi väl tro. Ja, nej, men som sagt... jag ska se om jag hittar något som är bättre än de där som jag har just nu. De är dock bättre än originalet, men... ja. Jävlar vad din... Ursäkta språket. Vad din... trailer. I vissa lägen så rycker den. Nu rycker den inte när du kör rakt, men så fort du svänger lite grann, ja, så rycker den rätt bra. Men jag tror fortfarande att det är spelet, alltså konvoj, som gör det. Möjligt. Ja, för det är aldrig så när man ligger bakom en lastbil, alltså en trailer eller något sånt här, i vanligt singelspel. Nej. Sånt där är det ju. Jag hör en järnvägsövergång. Ja, den kommer. Där kommer det här. Precis. Ja, det lät rejält det där tåget. Ja. Så är det typ en tredjedel avklarat, va? Se där, ja. Ja. Alltid något. Men jag har märkt det mer och mer, tycker jag, på den här nu, att det här ljusfenomenet som jag hade på min bil på Eurotrack, jag har ju det väldigt mycket på i ATS nu. Ja. Och jag undrar om det är bilen det beror på. För att jag bytte ju bil på Eurotrack och jag har det inte på den bilen, men på den här bilen har jag det. Ja. Så frågan är om det kan vara så, jag har inte testat det, men för den jag kör nu, det är RGL, Scania RGL, och det är en mod. Om det är så att det är originalbilarna som har det så. Ja. Men det kom
blir uppdateringar hela tiden. Snart kommer väl 1.44 antar jag. Ja, det börjar komma lite sån här vad som ska uppdateras och hända. Ja, precis. Ja. I sig har jag inte tittat. Nej, det enda jag egentligen sett är just det här som jag nämnde, att om du kör på IDBOS sånt där då. Ja. Att då blir det prickar istället på kartan. Ja, just det. Men annars för övrigt så vet jag inte vad som... Men nu kommer ju den där Rysslands-DLC'n här. Frågan är om det finns någon som vill köra på den nu, med tanke på hur man bojkottar Ryssland. Ja, det kanske inte är någon som köper den. Nej, det kan ju vara så. Det vet man inte. Nej. Jag såg... Alla går över och köper på Romania Extended istället. Ja, precis. Kör Ukraina där. Precis. Nej, jag såg att... det är så himla många olika idrotter nu som bojkottar Ryssland och ryska idrottsutövare. Men motorsportförbundet där, de skulle ju tillåta den här rysk F1-föraren att köra, sa de. Ja. Men så ska de ju... Det var någon tennisspelare också som tillåts. Okej. Okay. Ja. Men nu ska de ju köra då i England. Ett av de första loppen på F1 då. Mm. Och där får han inte vara med. Det har engelska motorsportförbundet sagt att han ska inte vara med när han kör. Nej. Sen hörde jag de här skidåkarna som var i Norge och åkte, eller skulle åka nu då. Mm. Det var ju ryssarna, de var ju där. Och då hade de sagt att de skulle få tävla där. Ja. Då blir ju norska skidförbundet och norska skidåkarna, de var ju helt galna. Så, ja, alla fick ju covid helt plötsligt. Ja, precis. Men sen var det ju så här också att då bestämde man ju att då ska alla som tävlar ska ha ukrainska flaggan på bröstet. Ja. Annars får de inte vara med. Men sen åkte ju ryssarna hem då och sen fick norskarna covid. Ja. Ja. Så att, det är ju synd. Alltså det är jättesynd om jättemycket ryssar också, för jag tror inte att att majoriteten vill ha det här kriget, va? Nu ska vi svänga här borta, Thomas, va? Ja. Ska vi byta fil, eller? Ja, vi håller väl i högerfilen här då. Ja. Det känns som att det är... Lite rött här. Ja. Det känns som att jag får stå på. Och jag med. Oj! Oh! Var nära. Ja. Jag trodde jag skulle... Åka på böter. Det kan jag säga. Nej, att jag skulle smasha in i pickupen framför. Ja, du har en bil framför dig. Jag kan säga att lite böter efter den här resan är väl det minsta man kan köpa. Ja. Vad skulle du sagt där? Jag sa ju det att jag tror inte det att alla ryssar vill ha det här kriget. Så att det är men liksom det är lite splittrat där. Liksom. Det kan ju inte de... hjälpa. Nej, absolut att det blir inte krig, men sen förstår man ju liksom att... Nej, men det är klart. Så är det ju, men sen är det klart att det är ju enda sättet för alltså att sätta press på de som bestämmer, med tanke på att de verkar tokiga på något sätt. Alltså att man faktiskt får ge folket straffet så att folket reser sig mot dem, för det är ju det enda man kan göra. Ja. Så att, alltså jag tycker det är helt rätt så att sätta. Ja, jag håller med dig. Stänga av alla, eller trots allt. Ja, jag håller med dig. Nu har jag inte följt det så mycket idag. Jag har följt det varje dag, liksom, har jag liksom följt det väldigt noga. Men jag har inte varit så på idag, för jag har haft så mycket efter att jag sovit. Ja, jag har sovit och sen har jag städat och grejat. Mm. Så, men... jag tyckte att det precis när vi började så kom det någonting att de hade tagit någon stad i söder. Ja, okej. Mer hur det. Sen är det ju så här också att det är så jävla mycket större än vad man har en aning om egentligen där. Ukraina. Jo, det är ju det. Men å andra sidan, tittar du rent storleksmässigt, ytmässigt, så är ju Sverige fjärde största landet i Europa. Ja.
Om du räknar bort Ryssland, tror jag. Ja. Så att det är inte litet, Sverige. Nej. Norge är inte så litet heller. Till ytan. Det är ju avlångt. Ja, det är ju det. Det är ju det. Så att... Oj, kör med helljus. Oj, jag känner det att uppe till höger där har vi ett jättefint berg. Undrar, det är nog rätt fint när det är ljust ute. Jaha, det hade jag inte kollat på. Nej. Försökte hålla mig på vägen. Försökte hålla dig vaken kanske? Ja, nej men, nej. Jag har kört ganska länge nu, Thomas. Ja. Men nu börjar det ljusna och nu är det en bred väg. Och Anchorage, här kom... Nej, det har vi passerat. Fairbanks, here we come. Bara 345 miles kvar. Men nu ljusnar det. Ja, nu får vi se upp i kurvan här. Här är ju Vasilla. Ja, det var hit vi skulle om du hade fått bestämma. Oj, här var det gräs i vägen. Jaha, ja det var det. Ja. Lite miss där. Ja. Skriv till dem som gör Alaska-kartan. Det var ett tag sedan det var någon uppdatering på Alaska-kartan. Och här kom Burger King också. Det är annat det är en falukorv och makaroner. Ja, det. Ja, här blev det ris och grönsaker med kycklingbitar. Gött! Han var inte helt nöjd kanske. Nej. Jag behöver så det är riskokare. Den är grym alltså. Ja, men du, det köpte jag en för rätt många år sedan nu, så jag har inte kvar den. Nej. Det är grymt bra. Det är ju bara att sätta igång den. Sen gör ju den allting själv. Ja, så står han i en timme eller två efter. Ja, precis. Efter värmen. Men jag kör sån här boiling bag-ris nu. Ja. Det är skitsmidigt det också. Ja. Du behöver inte tänka på tid eller någonting sånt. Eller vad heter det, mängd med vatten och sånt. Det är bara att ösa på och så kör du den en viss tid. Perfekt. Ja. Men imorgon. Imorgon blir det... Jag vet inte fan vad det blir för mat imorgon. Ja, imorgon är torsdag då åker jag och alltid hämtar dottern då, som bor ju hemma varje här. Blir det ärtsoppa då? Ja, då brukar jag få bestämma ibland och då brukar det bli pizza. Ja, det är gött det med. Jag tänker ju Ullared va? Vi får se vad det blir. Om det blir att... De har ju det här Rose Garden där nere. Det kan ju bli att man käkar något där då. Är du ute efter något speciellt annars som du ska handla eller? Nej, jag tycker bara det. Eller ja, jag ska köpa lite, du vet, jag är ju ungkorva så jag ska ha lite sköljmedel och tvättmedel och sånt. Tänkte jag skulle köpa mig en ny stekpanna. Så att, nej men jag älskar ju att åka dit och jag kan gå där en hel dag. Så att... Ja, nej, vi... Det var ett år då delade vi upp det så när frugan var inne, fick hon gå in själv. Då låg jag i husvagnen på parkeringen med hunden och sov. Ja, ja. Och sen när hon kom tillbaka då gick jag dit istället. Ja, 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 men det... Det brukar bli mest bil och delning och sånt där. Ja. Ja, jag tycker ju det är kul att gå och titta på allt möjligt. Ja. Det var bästa. Ja, däremot är det så här, de har ju ändå ett hyfsat bra teknikavdelning. Och jag tänkte jag skulle se om de har såna här laddare. Jag har sett reklam på olika, där du kan ladda både din telefon och din Apple Watch så där på samma. Ja. Har de en sån laddstation så ska jag köpa en sån, tänkte jag. Okay. För som det är nu så blir det liksom, det är två sladdar, en till telefonen och en till klockan. Ja.
så gött att slippa sladdar och sånt. Ja. I mesta möjliga mån. Men jag är inte säker på att de har det. Men har de det så ska jag köpa det. Nu blir det kurvigt här. Ja. Och mina vänner, ni hör ju hur roligt det är att lyssna på mig och Thomas när vi pratar om Ullared och sånt. Men ni får köpa det helt enkelt. Ja, det går ju att skruva ner volymen om det skulle vara så. Ja, eller gå och hämta något att dricka eller något sånt där. Ja. Nu börjar det ljusna. Ser man det, diset ligger sådär gött här. Ja. Och fin väg här och det... Jag ligger och genar lite i kurvorna här så att det gäller inte att smälla med dem som kommer. Jag ska köra så rakt som möjligt. Ja, precis. Men här är tundra här uppe. Det. Mm. Ja. Vad var det? Alltså, USA hade köpt Alaska en gång i tiden, va? För noll och ingenting. Ja, det ja, men det är något sånt där. Någon sån här historia. De köpte Alaska för en spottstyver eller något sånt där. Jaha. Men andra sidan, det är ju kul att de betalar för sig någon gång, för jag menar när de tog USA från, eller Amerika från indianerna, då betalade de ingenting. Då slog de dem bara på käften. Ja. Ja, nu har vi nog kört lite drygt halvvägs, va? Har vi nog. Det har vi nog. Men det kommer ju att gå lite fortare nu, så om vägen är sån här. Ja. Såklart. Precis. Jag är glad att jag fick tankat i alla fall. Ja. Det var nog nära att han smalt in i släpet, tror jag. Ja, det såg inte så farligt ut härifrån. Nästa avsnitt. Ja, vi pratar om att det blir det sista anhalten upp till ja, i norr. Prudhoe Bay. Jag... I och för sig, det beror på vad vi tar för någon last, men... Den kan... det blir lite svårt det också faktiskt. Vadå? Nej, just när vi kommer upp i snön och sånt där. Ja. Ja, men det blir spännande. Jag lovar, jag ska köra bakom och putta på. Jag tror man kan lägga till så man har snökedja faktiskt. Asså? Ja. Okej. Okay. Att det är någon tilläggsmod, men... Jaha. Ja, det hade jag inte... Ja, det skulle... Senast ut ur det. Nej. Skulle behövts på Island, kan jag säga. Ja. Där var det ju så bra att man kunde lyfta på boken. Ja, just det. Kommer på mig själv där jag säger ja, just det, hela tiden. Ja. Det finns, ja, just det. Det finns ju på för ja, speciellt tung trafik. Så finns det ju egentligen två bra system. Det är ju de här on-spot. Som är, alltså det är små apparater som sitter framför bakaxeln, bakhjulen. Ja. Så trycker du på en knapp så åker de ner och så fäller de ut kedjor som går in under däcken. Så att du har grepp hela tiden. Ja. Och sen har du slir ej eller något sånt där, tror jag det heter. Då sätter man behållare framför bakaxlarna. En på varje sida. Som du har där du har saltblandad sand så att det inte fryser. Det finns i olika storlekar. Och så kan du då, när det blir liksom halt, så kan du inifrån då med ja, en knapp då, så trycka så att den släpper ut sand framför bakaxeln. Lite som tågen har med... Ja. Ja. Många räddningstjänster har ju det på sina bilar. Bland annat. Och även jättemycket lastbilar som har. Jag hade ju inte det när jag körde, men jag känner ju flera som hade det. Mm. De sitter sällan fast i backarna, de gubbarna, kan jag säga. För där är det liksom bara... Ser de att här ser det ut som det behövs
hjälp så tryck, ja, då full gas och så typ den hjälpen de har då. Sen tuggar de sig upp. Ja. Men det är klart det kostar en del så att det. Men det är ju roligt är det att sätta sig fast. Nej, och jag menar hur roligt är det att sitta fast eller förseningar och allt det där eller åka i diket och såna här saker va. Jag tror att det är så här också. För det är ju så här, när du kör i Norge till exempel så måste du ha x antal snökedjor. Ja. Men om du har de hjälpmedlen, då behöver du inte ha så många snökedjor. Nej. Utan då räcker det att du har bara ett färre antal snökedjor. Det är ju jäkligt gott att slippa hålla på och lägga på för många snökedjor. För det tar ju tid och det är kallt och det är skesigt. Det är ju fantastiskt fin väg. Ja, då går det bra. Gena lite här kanske. Det känns lite som när man kör ProMods-delen där uppe norr om Tornio uppe i Finland. Där. Ja. Lite samma stuk på omgivning. Ja. Kör. Ja, först när jag hörde talas om den här kartan då. Ja, det lät inte mycket för mig så att säga. Det. Nej. Men sen jag väl såg den hade släppts och folk sa om den så. Den här kostar jag trots allt 20 euro, eller ja. Dollar. Ja. Men jag tycker att det är värde. Ja, väldigt fint är det. Ja, det är samma med Great America, måste ju vara. Vad heter det? Patron. Ja, men du, jag tänker på Great America. Lite här. Vad lägger den till för delar på originalkartan? Det är inte Montana, det är ju öster om Montana, det är ju Kansas. Och, ja, okej. Okay. För jag vet förr när jag körde så hade jag ju hela vägen bort till New York och där borta. Ja, det är ju coast to coast. Det är coast to coast, ja. Men den har ju inte vi nu, du och jag. Väl? Nej, den passar inte. Nej, okej. Det är, man kan säga att det är två olika läger, de som kör med coast to coast. Men vissa kör Great America för coast to coast. Det är rena skiten enligt vissa då. Ja, det är lite synd egentligen för man vill ju ha hela kontinenten. Ja. Men det är ju mycket att coast to coast är mycket Cut-based. Vad sa du? Att de tar från andra kartor. Aha, okay. Jag såg någonstans på östkusten. Då stod det Vancouver. Okej. Har de missat att ta bort Vancouver ligger på andra sidan Amerika. Ja, precis. Ja, för du har ju både Vancouver i USA, men du har även Vancouver i Kanada. Så. Ja. Men det är på... Jag ska bara snacka skit om det, men södra delen och så Florida och sen upp till New York, Washington. Mm. Norr om det, då är det inte roligt. Nej, okej. Nej, för jag kommer ihåg att jag körde lite i Florida där. Mm. Och den var inte jätteutbyggd, men man hade ju ändå lite Florida-känsla då. Men det kommer väl antagligen då, för jag menar tillverkaren av spelet bygger väl ut kartan så mycket det går, och det är klart att det tar ju en stund. Och USA är ju så in i helsike stort också. Ja. Så tror jag också, detsamma det är att
betalar sån här Patreon, då är det också mer uppdaterat och coast to coast. Hur mycket eller vad, det vet jag. Men är det så att de inte är kompatibla med varandra så det kraschar då eller? Ja, precis. Ja, och det är ju tråkigt. Det är lite synd att du kan väl ha coast to coast och ja, den här Alaska, Mexiko. Ja. Och sen finns det andra lite tillägg. Vad heter de? Midwest Expansion, någonting sånt där. Okej. Okay. Ligger på coast to coast. Ja. Ja, mina vänner. Det är Håkan och Thomas och våran konvoj som ni tittar på, som ni njuter av. Ja. Vi har lyssnat på allt skitsnack. Lyssnat på allt skitsnack och förhoppningsvis ser lite fina vyer så här när jag visar er. Vi är söder om Fairbanks, norr om Anchorage uppe i Kanada, i Alaska. Och vi har haft 200 km kvar. Ja. Vi har haft stora problem den här resan. Ja, båda två. Ja. Men vi har tagit oss igenom som de hjältar och kämpar vi är. Ja, vi har faktiskt inte fuskat någonting. Nej, vi har inte fuskat, det har vi inte gjort. Men vi har varit på väg att ge upp. Ja, vi har varit på väg att ge upp. Men vi har tagit oss igenom. Man blir bara starkare av motgångarna, säger de. Så. Jajamän. Så att, ja, vi får väl se. Det ser bra ut. Går det framåt? Med stormsteg ska vi se här om jag kan. Nästan lite slalom. Ja. Känslan. Det är det att jag försöker göra lite olika saker samtidigt. Jag ska greja lite med mitt tangentbord. Där tänkte jag försöka ta fram kartan och zooma in på den. Men jag råkade trycka på fel knapp där. Så. Men vi är tillbaka. Kommer knappt att märka det som hände. Nej. Ja, jag såg det. Det var dags att bromsa lite där, känner jag. Och det är, jag vet inte vem som har lagt den här vägen här, men det är hur mycket mark som helst, men de kunde ha dratt den rakt, men de ska då kurva till den. Ja. Kanske var något geni. Något djur eller naturområde, precis det som, ja, precis, skyddas. Eller att de hittade någon utgrävning efter vikingatiden. Ja. Så. Det ska jag nämna faktiskt. Det jag bodde för några år sedan, de byggde motorväg. Då gjorde de typ undergång för vild, eller vildliven. Ja. Säger vad de kallas de här undergångarna. Men, nej, ja, jag vet vad du menar. Ja, men strunt samma då. Då var det någon sällsynt fågelart som hade fixat ett bo där. Jaha. De kunde inte fortsätta arbeta på ett tag. Nej. På grund av det. Nej. Och det var inte några tranor som hade förirrat sig från Hornborgasjön? Nej, det var inga tranor. Nej. För de bor du inte långt ifrån egentligen. Nej. Thomas bor ju på Slätta. Ja. Mm. Är det i alla fall en del av den? Ja, man ser ju tranorna komma och flyga ner. Ja. Ja, vi ser dem för då. Där jag bor så flyger de ju över för att komma upp till dig. Så att, ja. Vi bor ju inte så långt ifrån. Vi bor ju i samma län, men vi bor... Ja. Inte... Vad är det? Jag ska se här, vad hette det nu? Det är 6 mil från varandra. Ja, något sånt. Ja, nu är vi inne när han är, just det. Ja. Men, vad fan? Landskap heter det. Olika landskap var det. Nej, fan. Jo. Du bodde i Skara. Nej, län är det. Var det från början. För du bodde i Skaraborgs län och jag bodde, ja, i Älvsborgs län. Jaha, hur är det här? Och nu är det Västra Götalands län. Ja, nu
Men det var Västergötland förr. Ja, det är så jävla mycket namn så det går inte att reda på allt. Är du från trakterna du bor i nu eller? Nej. Nej, jag är född i Göteborg. Men jag är uppvuxen mellan Göteborg och Trollhättan. På ett ställe som heter Skepplanda. Skepplanda, ja. Sen var att jag hamnade här, det var egentligen, det var ju den gamla vanliga visan, det var kärleken. Ja, ja, precis. Så att, ja. Men ja, jag har ju bott i Strömstad och jag har bott lite överallt. Jag, och Strömstad, ja, jag har sett världen kan man säga. Och Strömstad måste jag säga, det är ju en av mina favoritplatser på jorden verkligen. Så att jag har sagt det till mig själv att jag skulle, alltså för jobbets skull så spelar det ingen roll. Jag skulle kunna bo i Strömstad, jag kan pendla till Göteborg för det går tåg, inga problem. Och med tanke på att jag jobbar som jag gör så funkar det. Men, jag har faktiskt tittat efter lägenhet där uppe, men det, jag kan säga att det är fan inte billigt att bo där uppe. Alltså. Och grejen är den att nu när det har varit covid och du vet, de lägger ner, alltså de har fått stänga köpcentret och så vidare, det har varit så kris och allt. Det spelar ingen roll för det går inte att hitta några billiga bostäder i alla fall. Nej. Så att, ja, nej, men jag bor bra där jag bor. Ja. Ja, jag tycker också att jag i princip bott på samma ställe hela mitt liv. Ja. Toppen. Ja, jag trivs här. Ja. Känns lite sitt sådär att köra 64 km timme på den här vägen. Men... Nej, ökar de? Jag vet inte vad det är. Framme. Ja, vi är ju det. Ja. Vi är ju snart framme. Nu blir det det. Precis som du sa det, då ökar det till 97 km. Jaha, ja, för jag har fortfarande... Ja, där kom det. Ja. Där kom det. Det kom lite senare för mig där. Ska vi se här. Ja du, vi har ju bara fan, 24 miles kvar. Ja. Herrejösses. Ja, snart börjar snön. Ja. Enligt kartan. Då blir det 64 igen. Enligt kartan va? Tror jag. Kommer jag inte, vad sa du? Kartan? Ja, snart börjar väl snön på kartan va? Ja. Jag får säga att de har lyckats rätt bra med det där. Man ser lite fläckvis i början av det. Ni får se i nästa avsnitt. I nästa avsnitt får ni se snön. Ja. Ja. Ja, jag tycker det ser bättre ut än vanliga snömåttar som man kan lägga till. Ja, men det är samma på ProMods på Island där. Mycket, mycket bättre än typ snömoddarna som finns. Och jag gillar ju egentligen Grimes moddar, men jag är inte jätteförtjust i snömoddarna, det är jag inte. Nej. Det är lite för lite snö, men tittar man på den ProMods Island där, så är det, alltså det är snövallar liksom som ligger också, och det gillar jag. Och på den här kommer det bli liksom snörök och sånt här också. Ja, och det är det på den också. Jäklar vilken snörök det är. På vissa ställen. Ja, mina vänner. Nu är vi framme i Fairbanks då. I Alaska. Oj. Ja. Helt plötsligt så flög min kamera upp i taket utan att gjorde något. Jaha. Det är tur att vi inte ser den då. Nej. Ah, du lär inte få någonting från mig den här gången. Nej, det är helt okej. Helt okej. Så slå om till grönt. Tack för det. Försöka att hålla mig till mitt då. Och jag tror att den här som vi modde vi installerade med att den skulle ge oss längre gultid har nog funkat rätt så bra. Du tycker det? Ja, jag tror. Bättre än vad det var innan i alla fall. För innan så såg man ju bara det
blixtrar ju bara mellan rött och gult. Ja. Ja, vi ska in här, rätt in till vänster där ska vi lasta av sen. Ja. Vi ska bara fram en bit och vända runt där. Ja du, jag kan ju faktiskt... Man får inte säga det här egentligen, men jag kan ju förstå folk om de inte sitter och blåstirrar på ett helt sånt här avsnitt. Och hör oss prata skit om, ja, om Ullared och så vidare. Ja. Vad fan är det här? Ja, vad är detta för jävla tuntpodd? Tuntvloggen. De får köpa det. Får ta det som... Ta det för vad det är. Ja. Har du fått några kommentarer eller har du... Nej. Är det varit några som tittar? Nej. Ja, men tittar gör ju folk, men för jag jag tittar en gång på det här och du tittar ungefär en gång. Mm. Så att några är det som tittar, men det är ingen som kommenterar direkt. Nej. Så. Nu ska vi se här. Få mer kommentarer på min egen, alltså så, men det, ja, det kommer väl kanske. Oh, jäklar. Så vänta lite. Ska vi se. Ska vi in här? Ja, jag börjar fundera på var jag ska in här. Nej, längre fram va? Eller är det där på den? Nej, det måste vara längre fram där, Thomas, tror jag. Eller du är ju längre fram förvisso, för du har ju ganska långt där, släpp. Ja. Där är det nog. Ja. Ska vi se. Ja, för det ska ju inte vara här. Jag ser nämligen den här röda flaggan längre bort här någonstans. Men det blir tajt här, du. Jag förstår inte hur... Det kommer nog inte funka det här. Var har vi... Det ser ut som att typ där, över halva mitt släp kommer vara inne i byggnaden. Ja, inne i dem. Har du... Ja, vi har inte samma då, eller? Så jag får nog... Eller får... Jag måste först... Där har du den, ja just det. Ja... Om det inte är så att den där dörren öppnas, men det gör den ju inte säkert. Nej, men den går in i... Ja, du ser. Mm. Om du tittar så är det ett släp som... Som är uppe i taket, ser du inte det? Uppe i taket? Ja, så tittar du ut genom vänstra porten. Ser inte du det? Nej. Ja, ett blått släp, ser ut som det var någon truck ut genom taket också. Jag är förvisso synskadad, va? Men inte så. precis framför mig. Nej, jag ser fyra portar. Okej. Okay. Ja. Ja, då har jag någonting jag skickat det sen då. Ja. Men då får du... Och jag kommer in. Jag ser ingen sån här fusk. Att du kan bara trycka enter heller. Nej. Spännande. Frågan är om du kommer runt där överhuvudtaget. Jag vet inte vad jag ska göra helt enkelt ändå. Det var det jag vet. Mm. Ja, det var ju intressant. Mycket. Så här är det då, mina vänner. Ibland går det inte alltid som man har tänkt sig. Men lite ska... mer skador på släpet där också. Ser det, jag ser det. Vad väldans. Ja, nej, det är väl bara och... Vi ska se om vi kan koppla loss oss på något bra sätt här så vi kan avsluta. Det ska vi inte försvinna. Hur gjorde du det då? Överge. Ja. Det blir inga pengar och inga kilometer till mig här. Nej. Nej, men jag kommer inte in där heller. Alltså jag kan inte lasta av det. Ja, jag vet inte hur det ser ut från mitt öga här. Nej, för att för mig så ser det så här att den här parkeringsrutan, den går ju in i huset där. Det gör det för dig också alltså. Mm. Men vi ska se. Vi gör så här. Jag kommer väl i alla fall runt här tror jag.
Nej, men de har gjort lite fel på kartan där, eftersom jag ser en flygande trade i bilden. Ja, precis. Det ser ju jag inte dock, men... Nej. Så, ska vi se. Gör vi så här. Ta en jäkla fart. Va? Ta en jäkla fart så kanske... Ja, precis. ...ser ni byggnaden. Jag tyckte det var konstigt att ni inte fick fram den här rutan som... Ja. ...kan trycka en på. Se här. Backar vi in till den här dörren här, får vi se om det händer någonting. Det kanske är så att det där huset, att det är bara... Det är sån här... Att det... Nej. Nej, vi tar i det. Så. Ska vi se. Överge, hur gör man då? Escape. Ja. Och sen ser du ju den här rutan uppe till vänster där. Så, då har vi kopplat loss den. Ha, ja, vilken jäkla resa, Thomas. Va? Den hade allt. Den hade allt, den här resan. Verkligen. Och lite till. Och lite till. Vi får väl göra så här. Att vi får helt enkelt... kolla mer noggrant nästa gång så att det finns en bra plats för att lossa på. Ja, nej, men sånt händer ju. Såklart, i de finaste familjer. Ja. Gör du ju det. Men ja, det var en intressant resa. Vi får se hur vi ska få till det här. Men ja, tack för att ni har tittat på. Ni som har tittat på. Ni som orkat. Ni som har orkat med det. Hoppas att vi inte har fått er att somna. Nästa resa vet vi inte när det blir. Det har ju varit lite... Ja, det var ju ett tag sedan vi körde den här förra resan nu. För det är mycket jobb och det är mycket allt runt omkring. Men ja, vi får väl se. Vi hoppas att det inte ska dröja för lång tid till nästa gång. Tycker jag inte. Vi håller tummarna för det. Ja, det gör vi. Det ska nog inte behöva dröja så lång tid, tror jag. Nej. Och är det så att det dröjer så, ja, den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Nej. Så tack för idag då, Thomas. Tack så bra. Och tack till er andra också. Ha det gött. Ja. Hej hej.